Tjena, det var Jonas Power Cup här. Jag tänkte vi skulle runda av den här lördagen här med lite kommentarer och känslor och sånt vad det är. Så experten är med. Står och dricker kaffe här. Fina grejer. Om vi börjar med åttondelarna. Har vi... Eller vad är det? 60. Kval, säger vi. Vi börjar med kval. Ja. Följ med. Har vi några skrällar? Några oväntade saker? Nej. Vi hade ju här trean i grupp 8. Ja, just fick det. Vi lotta, för de kom på samma poäng, samma målskillnad. Oavgjord match inbördes. Vi fick köra turkrona där, men vi har hittat en ny regel till nästa år som vi kommer nog ifrån, det här med utvisning och lite grejer, men vi tar det sen. Sannerud går vidare på 2 poäng. Även Kiltek gick vidare på 2 poäng. Ja. Det är ju lite klint kanske. Ja. Men tydligen kan det räcka ibland. Så är det. Evertsson kliver in klockan 9. 2 i grupp 8. Några spontana kommentarer där. Morgonpigga killar, vet du, så att de siktar nog på den. De laser lite i en match där, tror jag. 9:20 här har vi en liten intressant drabbning, ja, kan jag tycka. Ja, lite derbymatch över den, va? Ja, där är det. Geo mot BKA. Jag tror att de möts i en fjärde period på Killingen, tror jag, eller? Ja, uppvärmning där. Uppvärmning, ja. Och vinnaren där går in mot Eurographic Islanders. Göteborgs bästa korplag som har sett starka ut idag. Yes. Har vi mer? Det här är lite intressant. Jävel vad dyrt som gjorde comeback. Har lyckats att ta sig in i slutspelsträdet. För första gången eller? Ja, jag tror det är för första eller andra gången. Andra gången är det nog. Det finns en intervju med Tågnen här. Lite, om man googlar här på YouTube så hittar man en gammal plats. Sen har vi en tight match här. Ja. De har ett Tigers mot Allservice. Två tuffa lag. Ja, det blir också hårt. Ungtupparna får göra upp. Har vi något mer intressant? Ja, sista kvalmatchen tycker jag väl. Kanske är den intressantaste. Varför då? Titelförsvararna. De blir trea i sin grupp. Ja, som kom vidare på ett mål. Mot Monster som också ofta går långt. Tuff match där, och det går ju rykte om att... Monster har värvat. Två av Mossgatans bästa. Ja, så upp till bevis med Mossgatan imorgon. Klockan 11:20. Och så kan vi ta lagarna lite kort här, vi som gick direkt då, som vann våra grupper här. Tullita. Man är grupp 3, lite oväntat kanske. Det var väl egentligen Geif? Det var Geif som var favoriter enligt experten. Göteborgs stolthet. Okej, okay, kommer hit. Spelar jämnt mot vissa och tar den extra poängen som behövs. Så att... Örby går som segrare i gruppen, och det var väl ganska väntat. Ja. Har väl haft lite knackigt i år, men... Sen var det Viggo här som överraskade. Vi också gjorde comeback här, och det är ju Vignellsbröderna. De sprang upp till tusan i år. De är väldigt starka. Ja. De är jobbiga att möta. Det är grejer på gång här. Vi livefilmar ju här från lördagskvällen här. Det här är lite kul. Mykan Boys kliver in och vinner gruppen. De är alltid bra på lördagen. Alltid kanske bra på lördagen. Lite tyngre på söndagen. Men nu går de ju inte in förrän 13:50. Så de har en liten sovmorgon. Regerande Kils korpmästarna Värmskog vann sin grupp. Det var väl ingen... De är inne i ett stim nu. De går bra. Framgångsvågen. Ja, sen? Sen har vi kanske den största skrällen. Någonsin? Ja. Grupp 6. Vi vill tycka det. Grupp 6 det här, av alla grupp 6er. Ja. Vilken hade vi som favorit där? Fagerås hade vi som favorit där. De kom inte ens till slutspel. Nej, det var ett mål om att göra, eller var det en poäng? Jag har ingen koll, det var jävligt jämnt alla fall. Det är ju korta, tajta matcher, så att allt kan hända. Ja, men nu fortsätter kvällen här. Jajamän. Och vi rundar av genom att säga... Arvidelci. Arvidelci.